slutet av augusti föddes jag. Det var det året när det just i slutet av augusti bara regnade varenda dag. Sen växte man väl upp och blev äldre. Ja, man har ju knappt något annat val. Och ända sen den första dagen har man slentrian. Söker sig en livskamrat, någon som uppfyller ens normer, någon med Dolly Partons former och med Carl Jans kunnade i mat. Men inte blev det som man drömde då när man var 17-18 för. Jag minns jag tänkte häromdagen att då liknar ju Carl Jan och lagar mat som Dolly Parton. Så flexa i ficka. Då plockar vi det